Hej. Ikväll ska vi så småningom i alla fall jobba med en skänklåt från Leksand. Tror jag. Jag är inte riktigt säker, men jag tror att det är den här från Leksand. Men först vill jag berätta om Kenneth. Nu ska vi se. Det här är en lång historia. Jag ska försöka att få den lite kort. Men jag måste ta lite detaljer. Kenneth var en duktig spelman. Som jag spelade mycket med i början på 90-talet. Han var utpräglad stämspelare. Ett väldigt utvecklat gehör. Och sökte alltid stämma. Hans musikteori, det var ungefär, det ska vara något moll där. Och så. Och i alla fall, på den här tiden då så var jag ledare för spelmanslaget. Jag hade studiecirklar. Jag lärde folk att spela. Jag slussade in dem i spelmanslaget. Så vi hade ett ganska stort spelmanslag för att vara en sån här liten ort. Som sätter. Och när det var spelning på gång så ringde jag till Kenneth och frågade: du, kan inte du komma och vara med på den här spelningen och stå nära mig och spela andra stämma? För då får vi ett starkt centrum. Vi får liksom en bra grund för de övriga att hänga på. Så var det ofta. Och sen kom Kenneth hem till mig ibland. Det här var ju under min absolut fattigaste period. Så jag hyrde en stuga för 700 spänn i kallhyra. Och hade kursverksamheter och sådär. Ja, men det var inte det jag skulle berätta. Men i alla fall, jo, men alltså, han kom hem. Och vi satt och spelade och tog väl någon öl och så gick solen upp. Nej, nu kanske jag måste cykla hem. Och som jag minns så upprepade vi inte en enda låt. Utan det var nya hela tiden och han spelade andra stämmor. Men sen hände det någonting fruktansvärt tragiskt. Kenneth fick ett träd i huvudet. Och nu måste jag gå in på lite detaljer. Det var så här då att han bodde på en ganska stor gård. Alltså föräldrahemmet. Med uthus och en stor lada. Och bakom den där ladan, där hade en gran växt. Alldeles på tok för mycket. Den var jättestor. Och Kenneth bestämde, den där måste vi ta ner. Och det blev så att hans son tog den här uppgiften. Jag fixade tillsammans med en kompis. Och de gick ut och skulle fälla den här granen. Och jag vet inte än idag hur mycket utbildning de hade på att fälla träd. Troligen inte alls. I alla fall så gick de ut och tiden gick och Kenneth började undra, hur går det för dem egentligen? Jag måste ut och titta. Och precis när han passerade hörnet på ladan, då kom granen. Och den kom ju inte där den skulle, utan den kom alldeles för nära ladan. Han fick den rakt i huvudet. Ambulanstransport till Uppsala. Och jag visste ju ingenting då. Men det jag fick meddelat från anhöriga, det var ungefär, de tror att han kommer att överleva. Ungefär så.
De tror att han kommer att överleva. Och han överlevde. Men blev förlamad. Och sitter i rullstol. Och i samma veva så dog hans far. Och jag får uppdraget att spela på hans begravning. Vilket jag gör. Och sen på kaffet efter begravningen så sitter jag mitt emot Kenneth. Och det här är bland det läskigaste jag har varit med om. Alltså jag förstår ju att Kenneth var ju chockad över sin egen situation och farsan har dött. Men som jag upplevde det, han var personlighetsförändrad. Så där liksom totalt förlorar jag min bästa stämspelare. Och sen har jag träffat Kenneth. Det här är alltså då tidigt 90-tal. Så det är ju liksom, ja, mer än 20 år sedan. Men sen har jag träffat Kenneth. Det är ju en liten stad. Så man stöter ju ihop på mataffären, biblioteket eller någonstans, va. Och då har jag ju alltid frågat, hur går det liksom, spelar du någonting nu för tiden eller? Nej, det går inte. Men kan du spela? Nej, jag vill inte. Och så har det varit då i 20 år. Och nu hoppar jag fram till strax före nyårsafton. 23-24. Då stötte jag ihop med Kenneth på mataffären och vi pratade lite grann och han frågade liksom, ja, hur går det för dig då? Håller du igång och spelar någonting nu för tiden eller hur är det? Jo då, jag håller igång lite sådär. Men du, Ken, då hör jag mig själv säga så här. Men du Kenneth, om jag skulle ta gitarren och fiolen och komma hem till dig och tvinga dig att spela, vad skulle du säga då? Och då säger han, ja men det går väl bra. Och på den vägen är det nu. Jag har ju haft dåligt samvete för att jag inte har hållit kontakten med Kenneth som jag kanske tycker att jag borde. Och men nu har vi lagt upp. Så jag pratade med alltså han har ju personal där, alltså vad heter det, assistansbolag. Jag pratade med dem och vilken dag skulle passa bäst och vilken dag skulle passa mig bäst och så här. Så det slutar med att, ja men söndag eftermiddagar. Så nu har vi spelat tillsammans 5 gånger, 5 söndag eftermiddagar. Och jag börjar känna igen den gamla Kenneth. Det är den gamla Kenneth. Han börjar få tillbaka sitt stämspel, fiolspelet. Alltså första gången han gick åt bara att ställa ordning hans fiol. Då, för att det var strängar av och det var stall som satt stett. Och det var liksom, stråken var borta. Och... Men sen har vi spelat. Och försökt tillsammans minnas gamla låtar. Och det första som Kenneth spelade när han fick upp fiolen och fick det att fungera, det var den här som jag tror är en skänklåt från Leksand. Anledningen att jag tror att det är det, det är för att jag inte vet förstås. Men jag bläddrar igenom. Alltså när jag skulle åka och hälsa på Kenneth så bläddrade jag igenom högvis med papper från tiden när jag var ledare för spelmanslaget. Och jag hittade en anteckning, skänklåt från Leksand. Undrar om det är den här? Ja, och det var den som Kenneth spelade, det första han gjorde när jag mer eller mindre tvingade han att börja spela fiol igen.
Och nu har vi alltså spelat 5 gånger och det börjar på och det börjar på att likna som det var förr. Och det är jättekul. Så nu ska jag lära ut skänklott från Leksand, tror jag. Strängen, men det är då, i princip de tonerna. Och det är ner på D-strängen ibland också, men det är de tonerna som det innehåller då. D, E, F, D, A, B, C ibland, Cis ibland och D. Så jag tar den sakta med allt så att säga, med drillar och eventuella saker som jag gör. Toner.
Sådär, då har du verktyg till att göra din version av den här låten. Jag tar den en gång som avslutning. Att det inte blev för långt och svamligt, men att du spelar den här låten, för det är en bra låt. Så är det. Vi ses när vi råkas. Hej då.